Hallå? Vänta! Oh! Vi har ju ingenting som kan vara pengar. Det gör väl ingenting. Du kan inte köpa något om du inte har några pengar. Ja, oh, nej, så är det ju. Kan inte de runda vara pengar? Och de knöliga kan vara kattgodis. Okidoki. Ta dem här, Mackenzie. Det här är dina korvören. Okej, okay, då sätter vi igång. Pling, pling. Hallå? Vänta! Oh! Vi leker att du vill ha födelsedagstårta till katten. Men då säger jag, tyvärr, de är slut. Och då blir du ledsen. Födelsedagstårta? Bluey, jag vill leka att vi faktiskt har en födelsedagstårta till katten. Okej då. Då har vi en födelsedagstårta till katten. Men bli ledsen ändå för att det är fel sort. Jag fattar inte vad du pratar om. Kan vi bara börja? Pling, pling. Hallå? Hallå? Jag vill stopp! Jag tror nog inte att katten borde kunna prata med oss. Kan den inte? Nej, katten kan absolut inte prata. Du får bara göra så här om du vill någonting. Mjau, mjau. Miau, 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 miau. Så där då, Polly. Hon behöver läslampor. Bra. Och nu då, Indy. Mamma får inte lov att vara där jämt. Så du måste säga åt mig att åka hem och sova. Oh, okej. Okay. Fast jag leker att jag inte vill lämna Polly. Fattar. Okej okay, då, raring. Vi tar hand om henne nu. Jag vill inte lämna Polly! Nu måste du vara så modig du bara kan. Okej, jag ska vara så modig jag bara kan. Godnatt, Polly. Bra! Det är lugnt, Indy. Vi tar väl hand om henne. Hon sover. Hallå där, doktorer. Har ni några kryckor? Jag fattar. Förlåt mig, Indy. Jag visste inte att Polly var din tidiga bebis. Det gör inget, Rusty. Du kan få leka med oss om du vill. Ja! Du måste bara följa deras regler för leken. Jättebubblor! Wow! Vill du ha en sån? Ja, det vill jag nog. Vänta! Pony Riding! Ursäkta mig. Vad heter den där ponnyn? Hon heter Norrsken. Och vad heter den där då? Regnbågen. Jag skulle jättegärna vilja rita på regnbåge. Absolut regnbåge. Får vi rita på regnbåge, tack? Okej, vännen. Då bär du iväg. Okej, Indy. Sätt dig framför mig. Nej, ledsen, vännen. Men pengarna räcker inte för att två ska rida. Jaså, jag vill bara rida om Indy följer med. Det gör inget, Bluey. Jag väntar här. Jag tror jag ångrat mig. Vilken bra kompis du är. Tack så mycket, ponnydamen. Vi är framme! Det här är gården där jag växte upp. Här finns det massor med mat till den värna drottningens ungar. Kära någon, allt är borta! Förr fanns det massa fruktbuskar här. Vad har hänt? Den giriga drottningen förvandlade allt till sand, kära prinsessa. Farmor Fe, det är du! Ja, det är jag! Varför förvandlade den giriga drottningen alla fruktbuskarna till sand? Hon kanske verkligen gillar sand. Någon måste stoppa henne, annars blir det ingen mat ju! Varför inte du? Jag är inte modig nog. Det är det ju. Du har en hjältes hjärta, prinsessan. Här! Ta den här skatten. Den är verkligen magisk. Den kan hjälpa dig besegra den giriga drottningen. Förlåt mig, men jag är alldeles för rädd. Jag måste rida hem på en gång. Honungshäst, var är du? Jag är den giriga drottningen och jag tänker frysa dig nu. Frys! Fem små apor hoppade i sängen. En ramlade ner. Pang! Och slog sin lilla huvud. Hur går det där inne, Bingo? Jag kan känna hur mina korvar bränns vid. Jag började med att bara kissa, men nu har det blivit till bajs. Jaha. Fyra små apor hoppade i sängen. Jag har hårstråna! Okej, nu får du vara vakt, Mackenzie, så går jag och fixar mer. Chloe är nästan klar med trollformen. Vi slänger i den här kotten också. Pachu! Den är färdig! Wee! Nu kan vi kontrollera de vuxna. Jag börjar! Okej, Blueys mamma. Ställ dig upp och dansa runt. Wow! Nej, inte Honeys mamma.
mamma. Jag sa Blueys mamma. Den funkar inte som den ska. Får jag försöka? Nej, jag håller ju på. Jag vill försöka. Sluta nu. Släpp den. Men jag håller den där. Släpp den. Knapp. Aj. Jag förstår inte vad det är som är så svårt med det här. Kan någon stoppa den där bebisen? Stackars Polly. Rusty skulle aldrig ta med dig för att storma ett slott. Indy, du måste hjälpa mig. Bluey har blivit tokig. Jag måste gömma mig. Okej, okay, ja. Jag vet. Tyvärr inte. Åh. Jag kan vara din bebis. Hurra! Tack för flaskan, bebis. Tacka. Jag tror hon har gått. Tack, Indy. Hallå, Polly. Vad fint att se dig igen. Åh, det är grön plast här. Förlåt att jag skällde på dig förut. Förlåt att jag skällde på dig. Ska vi leka mamma och pappa barn igen? Ja, gärna. Vilken gullig hetta. Oh.